Hallå, hallå, det är jag som är Jonathan och det här är Streetsmart där jag brukar ge dig hacks för en och samma råvara genom hela programmet. Men idag så har jag samlat ihop ett gäng kökshacks som du bara inte kan leva utan. Det här har du antagligen gjort fel i hela ditt liv när du ska äta mat ur en takeaway-låda. För det är ju så himla svårt att komma åt maten längst ner på botten. Men det är för att du ska vika upp förpackningen och använda den som en tallrik. Den här flärpen, eller vad man ska kalla det, på läskburken är inte bara till för att öppna den. Hålet kan du också använda för att hålla sugröret på plats och det håller också insekter borta från drickan. Middagsgästerna har gått hem och där står du ensam kvar i köket med din inbrända stekpanna. Men deppa inte ihop för det. Det finns ett enkelt sätt att få bort alltihop. Istället för att stå och skrubba och förstöra naglarna så ska du hälla i lite vatten och ättika. Värm den blandningen ett par minuter och sen tillsätter du bakpulver och puff! Det fastbrända försvinner lätt som en plätt. Barn under 10 spiller ju alltid när de dricker ur sån här juicepaket. Så himla klumpiga. Nej, jag skojar bara. Det är ju du som har gjort fel genom att låta barnet dricka ur paketet rakt upp och ner. Vik upp sidorna istället så kan barnen hålla i dem när de ska dricka. Och här är ett knep som min gamla faster har lärt mig. Lägg en träslev över kastrullen så kokar det inte över. Det här är ju det mest irriterande som kan hända i köket. Men på sidan av plastfoliepaketet finns två små flärpar som du kan trycka till för att hålla rullen på plats. Sisådär, ditt köksliv är förändrat för alltid. Det är så jävla läkigt. Har du tappat ett glas? Lugn bara, det händer ju alla. Men för att få upp de här små jobbiga glasskärvorna, använd en brödbit. Bygg en enkel grytlockshållare, till exempel på insidan av köksluckan med krokar och galgar. Aldrig mer grytlockskaos. All right, ett tips på hur du undviker slask och spill. Använd hålet i kastrullskaftet till din slev. Det här hade du väl ingen aning om. Om du vill slippa att matkassarna skär in i fingrarna, ta med en karbinhake och tada! Att gå och storhandla är nu en fröjd. Inslaget presenteras av Tabasco. Ta fram det bästa i din matlagning. Sådär, det där var allt för Streetsmart den här gången. Tja då!